Hjärtligt välkommen till föreläsningen Skador är skoj, hur man kan hantera skadespel på live. Bara falla på och sätta sig ner. Vi kommer hålla på i ungefär en timme och 45 minuter. Vi ska försöka dra igenom och fortsätta lite dra över. Det kommer finnas tillfällen till rast, om ni känner att ni behöver det. Då så. Vem är jag? Torbjörn Wahlberg heter jag, för er som inte känner mig. Till vardags arbetar jag som yrkesofficer i flottan. Jag är också tillika sjukvårdare på mitt fartyg. Jag har en del utbildning i sjukvård. Jag är varken undersköterska, sjuksyra eller läkare. Jag har inga formella papper på att jag får göra saker och ting. Men jag är utbildad på att göra väldigt mycket om det inte skulle finnas riktig sjukvårdare på plats. Eller om det inte finns riktig medicinsk personal. Normalt så blir jag då delegerad via radio att få göra det. Tredje. Det vi kommer gå igenom idag. Först skadeteori, alltså hur skador ser ut och fungerar i verkligheten, i det riktiga livet. Därefter kommer vi gå in lite mer på skadespelsteori, alltså lite varför vi har skadespel, lite problem jag har sett inom Live Sverige, lite hur man kan spela skadad, arrangera för att ta hand om skador, hur man kan ta hand om skadade och lite kort på slutet om hur man tar hand om döda. Det är dagens upplägg. Skadeteori. Vad är en skada? Någon som vet. Även en yttre våld som tar sönder någon på kroppen. Något yttre våld kallas ofta för trauma som förstör kroppen. Det finns två principiella skademekanismer. Det är trubbigt våld och det är penetrerande våld. Trubbigt våld, det är sånt som inte går direkt i passerar huden utan bara liksom krossar, slår sönder saker och ting. Penetrerande våld är sånt som går igenom, till exempel svärdsstick, skottskador, skottsår. Trubbigt, ja, träklubbor, bilolyckor, liknande. Vad är det då som gör att en människa dör? Vad är det som till slut dödar människan? Oftast att syret till hjärnan. Precis. I Sverige räknas man som död när man är hjärndöd, det vill säga när hjärnan inte längre lever. För att bli hjärndöd så måste man strypa syretillförseln till hjärnan eller förstöra hjärnan. Från det att man stryper syretillförseln till hjärnan, hur lång tid tror ni det tar när man dör? Eller innan hjärnan dör? Och lite gissningar här. 2 minuter. 2 minuter. Tänkte den stänger väl ner efter 3 sekunder? Efter 10-15 sekunder så blir du medvetslös. Ja. Och efter ungefär 3 minuter så börjar man få permanenta hjärnskador. Så 3 minuter. Det här kan man ju då få av en massa olika saker. Man kan till exempel bli av med blod. Ja. Alltså man börjar få permanenta hjärnskador efter 3 minuter? Ja, hjärnan börjar dö. Finns det, alltså, innan man är helt... Alltså, där, hjärnan dör ju inte så. Nej, utan hjärncellerna dör ju en i taget lite överallt. Men finns det någon speciell siffra på hur lång tid det tar innan hela hjärnan är död? 3-4 minuter. Okay. Beror på person. Men det här kan ju bero på massa olika saker. Antingen att du stryper blodtillförseln rent mekaniskt. Du kan blöda ut så pass mycket så att hjärtat inte klarar av att pumpa blod upp till hjärnan. Eller du kan andas in kolmonoxid. Vilket gör att det binder sig i blodet istället för syrgas. Så att du skickar upp kolmonoxid i hjärnan istället som hjärnan inte kan ta emot. Men det finns massa olika sätt på vilka man kan dö. Så, nu ska vi börja prata skador. Här kommer lite äckliga bilder. Vi kommer börja med traumatiska amputationer. Det är egentligen när en del av kroppen har skilts från resten av kroppen. Vanligt vid fordonsolyckor och industriolyckor. Ni ser den uppe till vänster. Den är sminkad. Det är från en filminspelning. Ni ser ett avsnörande förband som har stasat av blodet medan kirurgen sågar. Som har fått såga av en fot. Till vänster har en arm som är avsliten. Nere till höger tror att det är en verkstadsolycka med någon form av såg. Och uppe till höger så har vi historiska instrument för att genomföra en amputation. Amputationer karaktäriseras av att det gör ont. Kanske syns. Det gör ganska duktigt ont. Initialt så blöder de inte så fasligt mycket.
Därför att när kroppen utsätts för den här smärtan så krampar musklerna och blodkärlen ihop sig. Så att initialt blöder de inte så fasligt mycket. Normalt, de kan göra det. Men du kommer förblöda av det till slut. Du har kanske någon 2-3 minuter. Och kropparna sen börjar slappna av och då pulserar blodet ut. Om man bara kapar ett ben så dör man på ett par minuter om det bara blöder ut. Ett par minuter. Ganska obehagliga. Svåra att gestalta på live överlag. Det är svårt att sminka det på ett snyggt sätt. Det kommer vi mera på. Ja, så har vi det här blödning och cirkulationschock. Berömd person som har dött av cirkulationschock. Jesus. Jesus dog inte av att ha fått spikar i händerna och fötterna. Där blödde man ganska lite. Jesus dog egentligen inte huvudsakligen av blödning, utan av vätskebrist. Som i sin tur ledde till minskad volym i blodsystemet. Vilket gör blodet inte kan transportera upp syret i hjärnan. För är man uppspikad på ett kors i öknen i 8-10 timmar. Man blir av med en del vätska. Inte bara blod utan svettas också. Men du Torbjörn, hade det inte att göra med att liksom att hängrörelsen på något vis tryckte ihop och det jag för mig att han fick dricka. Alltså att det var folk som bara där och bjöd honom på dryck. Ja, jag är inte professor i bibelforskning eller liksom något sånt där. Men en teori är... Cirkulationschock är definitivt det han dog av. Kan man konstatera. Delvis av blödning och delvis av vätskebrist. Cirkulationschock, det är ju för lite blod i blodbanan. Hjärtat orkar inte pumpa upp det till hjärnan. Det man kan göra åt det är att lägga personen i högläge, ge personen intravenös vätska och på andra sätt underlätta för kroppen. Ett ganska vanligt tecken på syrebrist i kroppen är något som kallas för cyanos, det vill säga blåfärgning av läppar och ansikte. Så ställen där det finns ytliga blodkärl. Så att blåfärgade läppar kan vara en enkel grej att sminka på live om man vill visa att en person håller på att dö av syrebrist. Man brukar också säga inom skarp militärsjukvård att hittar du puls i handleden så är blodtrycket tillräckligt. Då har du ingen cirkulationschock pågående. Hittar du i då är det blodtrycket över 90. Hittar man i ljumskarna så är det över 80. Hittar du i halsen så är det över 70. Men hittar du handleden så är det tillräckligt bra. Bra minnesregel. Fråga på cirkulationschock. Ganska ovanligt att se det på live faktiskt. Därför att det är sånt som inte syns så mycket. Man brukar tycka om att bloda ner folk. Men folk brukar vara mer oroliga för att oj, jag blöder, stoppa blödningen. Än att egentligen behandla cirkulationschocken. Skärsår. Det här tycker lajvar om. Skärsår. Det är inte alltid man sminkar dem. De här är på riktigt båda två. Det vänstra, det är en polis någonstans i USA som har brottats med en kriminell som hade en kniv. Tror ni att det här är dödligt? Nej, det är inte dödligt. Inte alls. Det har gått ner i huden, lite grann ner i musklerna. Men kroppen är ju byggd för att tåla stryk. Jag menar, vi har revben som är till för att liksom tåla stryk mot överkroppen. Det är revbenen och skulderbladen som har tagit stryk i det här fallet. Hade man däremot tagit samma kniv och stoppat in den ungefär här, lite snett uppåt, ungefär en sån bit, så hade personen förmodligen dött rakt av. För att man kommit in i hjärtat och är de riktigt blodkärlsrika regionerna här inne. Så kniv är faktiskt jättefarligt. Det är fruktansvärt farligt att slåss med kniv. Hamnar man i knivslagsmål, spring direkt. Oavsett om ni kan slåss eller inte. Personen till höger, knivskuren i ansiktet. Jag skulle gissa att det blir mellan 20 och 30 stygn. Väldigt små, fina.
kommer att ära för resten av livet. Skärsår är ganska enkelt att sminka. Man tar lite vax, smetar ut det, gör ett hål, på med blod, klart. Något som svår sminkningsvax. Det som avgör om ett skärsår är allvarligt eller inte, det är dels vart det sitter på kroppen. Därför att sitter det på leder och sånt så är det mycket svårare att få det att läka. För att där rör sig huden hela tiden när man rör sig. Och hur djupt det är. Får du ett djupt skärsår i överarmen så inte direkt livshotande även om det kan vara en stor blödning. Men får du däremot en djup i buken till exempel eller en som går in mellan revbenen så kan du få ett betydligt kraftigare verkan. Så då kan man blöda igen. Åtgärder vid skärsår, det är egentligen stoppa blödningen antingen med tryckförband eller med avsnörande förband eller också sen sy ihop det så att kroppen får hjälp att dra ihop det och läka. Desto bättre man får ihop sårkanterna, desto finare läker det. Jag har faktiskt sett en kille som har ganska exakt det snittet när jag var på praktik på Karolinska. Att, blev knivskuren på krogen. Kille som jobbade som frisör var jävligt trist faktiskt. Han har värjt sig med händerna och fått två senor avskurna i handen samtidigt. Fick han tid hos handkirurgen dagen efter. Det var lite trist faktiskt. Men det är nog de snyggaste styrningen jag någonsin har sett. Jag fick 27 sting i ansiktet. Små fina sting. Frågor på skärsorn. Då så, skallskador. Skallskador, det är ju att i de andra flesta fall så är det en blödning i antingen mellan skallbenet och huden eller ännu värre innanför skallbenet, mellan skallbenet och hjärnan. Det är det vi ser här uppe till höger, något så kallat epiduralt hematom. Det vill säga blödning i hjärnhinnan. Ni ser säkert att hjärnan är inte särskilt glad och lycklig här. Utan den har fått ganska mycket mindre plats att verka på. Det här kommer att ha ganska allvarlig påverkan på hjärnans funktion. Om inte den där blödningen stoppas så kommer personen att dö. Punkt. Därför att hjärnan komprimeras så mycket så att blodet kan inte längre komma igenom hjärnan. Du skriper liksom hjärnan mot insidan. Ofta kombinerat med frakturer. Att skallbenet blir intryckt och krossat. En väldigt vanligt symptom på svåra skallskador är så kallat raccoon eyes. Som ni ser till vänster. Det här är inte kejsaren i Star Wars utan det här är ett skarpt fall på trafikolyckor båda två. Att blodet rinner liksom ut i håligheterna i huvudet och fyller ut dem. Och det är det som får den här konstiga blåa färgen. Ni ser också att det blir väldigt konstig snedställning och svullnad. Allting har liksom svullnat upp där blodet har runnit ut i ansiktet på stackaren. Något intressant med skallskador är att när man får ett sånt här blödning i huvudet så kan man få något som kallas för ett fritt intervall. Det vill säga att medvetandet pendlar upp och ner, upp och ner, upp och ner. Och det här är någonting som man på intensiven är jättenoggrann med att lägga märke till. För det är ett tecken på att det blöder i huvudet och personen kommer dö om inte gör någonting. Det man kan göra det är bara att släppa uttrycket och stoppa blödningen. Hur gör man det? Du tar en borr, steril, borrar hål, släpper ut blodet. Jag har faktiskt inte gjort det på larm. Det har hänt på mig en gång. Jag tänkte jag skulle vara lite elak mot sjukvårdarna och faktiskt spela på en svårskallskada. Det var riktigt spännande. De hade förberett en borr med en liten hållare med snäckskal i så att det krasade när de borrade. Det var riktigt trevligt faktiskt. Vannade kordover. Ja, de vannade kordover. Men som sagt, man kan få väldigt intressanta påverkan på personen när man har blödning i skallen. Du kan få så lätta personlighetsförändringar. Du kan bli som slö och liksom sluta reagera. Du kan bli medvetslös. Massa olika grader. Det är ganska mycket man kan göra. Och just den här medvetandependlingen tycker jag är ganska rolig att spela på. För då
få sjukvårdarna någonting att reagera på ett helt annat sätt. Och man säger, oj, vad hände nu? Nu blev min kamrat medvetslös. Någonting är fel. Det är ett bra sätt att liksom initiera att här är någonting väldigt fel. Och sen bara, nej men jag är vaken och det är bra. Jag mår fine. Frågor på skanskap. Andning och lungskador. Det här är någonting som man ser väldigt, väldigt, väldigt lite på live. Väldigt lite. Lungkollaps, eller att lungan har penetrerats. Det är så att lungan består ju av själva lungan. Den sitter i vad som kallas lungsäcken. Mellan lungan och lungsäcken är det vakuum. Det vill säga inget tryck. Det vill säga att lungan spänns ut mot lungsäcken av ett vakuum. Om man ska göra hål, släppa på det här vakuumet, så krymper lungan ihop. Lungan är ju normalt så stor. När den krymper ihop blir den typ så stor. Och har ganska mycket sämre effekt än normalt. Tror ni att det är dödligt? Det beror väl på resten av, alltså hur kropp, vilket skick kroppen är i för övrigt. Du kommer ju ha en minst hälften så dålig syresättning. Därför att du kan ta till dig hälften så mycket syre per andetag. Och blöder man då är ju det ganska farligt. Precis. Det är svåra den blir illa med annat. Men den är faktiskt inte direkt dödlig. Att få en kollapsad lunga. Det är naturligtvis dåligt. Och man riskerar ganska svåra infektioner när du får in saker i bröstkorgen. Men det är inte direkt dödligt. Eller så att ledbenen kan ju gå på lungan också. Ja. Om du får, jag ska komma in på benbrott lite senare. Men vi kan bara direkt att får du vad som kallas för en flail chest. På modern svenska. Att du får ett krossskada mot revbenen. Att revbenskorgen inte längre liksom är stabil. Så kan revbenen lägga sig snett och bli vassa. Och därmed sticka hål på lungsäcken och kollapsa lungan. Utan att du får en penetration utifrån. Det händer också. Symptom på det här är ju att personen kommer att andas väldigt mycket. Och vilja andas väldigt mycket för att så, ersätta den lungan som inte fungerar. Kommer att vara ganska duktig andfådd. Kommer med största sannolikhet vara medvetande. Om ni har en sån patient, lägg den på den trasiga lungan. Trasiga lungan neråt så att den friska kan andas fritt och inte på hela kroppsvikten och måste lyfta över sig. Jag har en nära vän, Johan Resare, som har en fetisch för att varenda gång han blir skadad på live så får han en kollapsad lunga. Han ligger och har svårt att andas ända tills man vänder honom på andra sidan. Det är väldigt roligt för varenda gång man kommer fram till honom bara, ja, det är det vanliga, va? Ja. Här i mitten ser vi också friska lungor rakt upp och rökare. Han är säkert till skolan, det kan vi inte prata med om. Men vi kommer in på lite andra intressanta variationer här. Det kallas för pneumotorax när du får en penetration av lungsäcken. Det finns olika varianter. Antingen om du har penetration hela vägen in eller bara liksom att sticka hål på det. Men den riktigt farliga varianten heter ventilpneumotorax. Du behöver inte kunna det ordet. Ventilpneumotorax. Det innebär att du får en penetration av lungan. Lungan kollapsar. Det finns ett hål utåt. Där vävnaden har lagt sig som en ventil. Så att den släpper in luft men inte ut. Det innebär att varje gång du andas ut, eller varje gång du andas in, så kommer du pytsa in lite luft i mellan lungan och lungsäcken. Och den kommer inte komma ut, för det finns liksom ingen väg ut för den. Varje andetag du tar så kommer du öka trycket i lungsäcken på den trasiga sidan. Till slut så kommer det här trycket göra att lungan börjar pressa allt annat i bröstkorgen åt andra sidan. Till slut blir trycket så högt så att hjärtat inte längre klarar av att slå. Och man kan, andra lungan orkar inte andas för det är så högt tryck i lungan. Det kommer lite statistik. Av alla behandlingsbara dödsorsaker i strid så står ventilpneumotorax
för Olir. 33%. Största orsaken är blödningar i extremiteterna. Det är 50%. Det här är den näst vanligaste behandlingsbara dödsorsaken i strid som finns. Åtgärd för det här är ganska enkel. Man tar en nål, gärna en sån här injektionsnål, ganska grov. Stoppar in det på den trasiga sidan. Släpper ut övertrycket. Och sen sätter man ett, det brukar kallas ett trepunktsförband ovanpå. Sen man bygger en backventil på utsidan också. Så att, det kommer ut luft men inte in. Man tar, lägger på en plastbit, tejpar på tre sidor så det fungerar på samma sätt. Det kommer inte in luft men det kommer ut. Just den har faktiskt aldrig sett spelas på. Det är lite svårt att liksom visa att bröstkorgen är ojämn och att det är övertryck. Men lungskador överlag på live, det är inte så jäkla vanligt vad jag har sett. Henrik. Det är väl av att göra med andning och att börja muppa med ansiktet. Man drar liksom åt det hållet. För att det är ju struphud börjar flytta sig och sånt också för mig. Ja, så man kan ju börja liksom... Du kommer se det på bröstkorgen att den är... Den är sned, den är ojämnt stor. Det är liksom övertryck. Vi spelade på det taktiska val, men då hade vi gjort upp det innan. Ja. Krigshjärtat. Men hur skulle man in live åtgärda en punkterad lunga? Punkterad lunga? Ja. Den läker av sig själv i verkligheten. Okej. Okay. Lägg om förbandet, låt kroppen ta hand om det. Det är det jag skulle säga. Jag frågar hur, i real life nu då, hur... De som har drabbats av lungkollaps, till hur stor del brukar lungan kan återställas just med tanke på det här bakomtrycket? Det beror på hur stora skador som lungan har fått. Men alltså, om du bara har lungkollaps och det blev ett litet hål, så det är ganska god chans. Ganska god chans. Kroppen, så pass. Kroppen klarar av att fixa det. Fler frågor på lungskador? Ja, jag kanske inte behöver säga det, men... Om man får svåra lungskador så innebär det att man får en sämre syresättning och därför finns en stor chans för medvetslöshet också. Yes, då kommer vi till verkliga bilder, bendropp och luxationer. Någon som vet vad en luxation är? Så börjar vi den andra. Leder hoppar ut, alltså leder lossnar. Precis, ur ledvridningar på normal svenska. Det är helt enkelt att leder hoppar ut. Det har varit ganska ovanligt på krigslive, men det har blivit vanligare. Just därför att det här är en väldigt enkel skada som innebär en svår funktionsnedsättning. Du kan inte använda armen om axeln är ur led, väldigt enkelt. Men den är ganska lätt att åtgärda och soldaten kan på ett rimligt sätt återta sig i spel ganska fort. Så att, det är någonting jag har använt ganska mycket för att spela ner skador som folk kommer in från fält med. Jag tror jag har en krossad axel. Man går dit och bara, nej men det är lugnt, den är bara ur led. Lägger den rätt, skickar i säng och sen är den tillbaka i strid efter 2 timmar. Så det är mer rimligt. Framförallt axlar är ju en sån klassisk soldatskada, eller vad man ska säga, just när du står och slåss och så kommer en vridning eller ett slag eller någonting på. Den går ur led. Man brukar säga att framåtluxation axel är bättre en bakåtluxation. Därför att framåt så är det plopp och bakåt så är det kras. Jag var lite orolig på krigshjärta 6 att jag hade en bakåtluxation, men det var faktiskt ingen fara. Efter röntgen så var det intakt. Man hade bara ont i axeln och sträckt upp ledband. Vad är det som går sönder bakåt då? Alltså höftledsskålen där den ligger kvar. Jag tror att det är skulderbladet som sticker ut bakom. Så det, då är det benbitar som går av. Då är det betydligt värre och då behöver man operera för att det ska... Ja, kirurgen får lägga pussel. Sen har vi också benbrott. Kännetecknas av ganska duktig smärta. Riktigt duktig smärta till och med. Jag har utbytit min vänstra arm som den där. Mm. Det gjorde duktigt ont. Ja. Här, bilden här ser ju vänsterhanden som är av. Här, och precis, är felställd. Precis. Och det är båda benpiperna rakt av, ungefär vid handleden, strax under. Själva handleden är intakt, men benet har liksom flyttat sig i sidan. Man skiljer också på öppna och slutna frakturer.
Här är en sluten fraktur. Här nere till höger foten så ser ni en öppen fraktur där benpiporna sticker ut ur huden. Mycket, mycket större risk för infektion. Det är också så att när benpiporna har börjat röra sig så pass mycket så är det en stor risk att man har slitit av blodkärl, man har slitit av nerver, man har slitit av, alltså förstört vävnad runt om, så det kommer att ta mycket längre tid att läka. Men om man ser så här då, en... eller så här, på live, det man gör med en luxation, det är att du drar den i läge. Om det är ett ben eller ett knä som gör led eller en höft, då sätter du foten i skrevet, alltså strax under genitalierna, greppar och drar och vrider. I verkligheten då orkar man inte det. Det är helt omöjligt, det är alldeles för mycket kraft, men på live så fungerar det. Samma sak, att lägg personen ner, sätta fot i bröstkorgen, dra upp armen, vrid, lägg ut. Samma sak med ben som jag har. Dra isär, vrid rätt, sätt ihop igen. När jag gjorde precis den här saken som är nederbilden på Karolinska sjukhuset i Solna, på en skarp handled, så var vi, det var en undersköterska och jag som skulle lägga en handled rätt. Och det var en ganska liten späd tjej ungefär i din storlek. Inte mycket muskler alls, så väldigt så liten och timid. Och jag som liksom, yrkesmilitär har tränat en del på gym och har ganska bra styrka och vikt, och han var ännu lite starkare och tyngre än mig. Jag som står i och håller i armväcket, jag står där, fast med båda fötterna, den vinkeln med hela kroppstyngden, och drar bakåt så här från mjölksyra. Han gör precis samma sak fast i handleden. Så det är ganska mycket kraft som krävs för att tänja ut musklerna, och hon var inte bedövad. Man hade liksom ingen kontroll på musklerna alls. Det är mycket, mycket kraft som krävs för att lägga saker rätt i verkligheten. På live så mycket. Om man har svårare skador, om vi pratar lite krossskador, så då är det egentligen inte så mycket att göra i reponeringsväg, utan då får man öppna och sen får kirurgen lägga pussel. Då kan det se ut som här uppe. Att man har fått lägga alla bitarna rätt och sen fixera dem med små stålstift som går utifrån hela vägen genom huden in i benet och håller dem i rätt läge tills dess de läker. Lite svårare att göra på live på ett trovärdigt sätt. Men om någon gjorde det så skulle jag tycka det var jättehäftigt. Det kan också vara så här att benbrott, framförallt låren, jag kommer inte ihåg vad de heter, om det är fibia eller skitsamma. Fibia i spången. Ja, låren i alla fall. Så finns det ganska stora blodkärl i närheten. Man har ju liksom kroppspulsådrorna som går ner i benen med ganska stora muskler. Det finns en ganska stor risk att man kan blöda en del. Just att man har gått av, man sliter av lite blodkärl på vägen. Det kan alltså blöda ut 1,5 liter i varje lår utan att huden är trasig. I varje lår, 1,5 liter blod. Och om man har normalt 5 liter blod, det är ganska duktig blodförlust. Man brukar också säga att i höften så går det ner ungefär 2,5 liter blod. I buken 3 liter, i varje lunga 2 liter. Så där med inre blödningar som ni säkert sett på film och tv och så här, att det är ganska farligt. Det här är helt utan att det syns på utsidan. Det kan vara lite blånad eller att man ser att det är sullet. Det kan vara enda man ser av en inre blödning. Brukar det bli hårt? I alla fall om man trycker och känner efter. Så alltså det blir svullet. Man får inte den här liksom, mjuka, fina muskelkänslan, och då blir det hårdare. Det man kan göra vid inre blödningar, det är kirurg. Öppna, släppa ut blodet, hitta kärlet som har brustit. Och antingen lappa ihop det eller snöra av det. Sluta blöda. Brännskador. Det här tycker jag man ser alldeles för lite på live. Det är kanske bra, för att skulle folk få göra sånt här på live skulle man ju börja köra brandstrid och grejer. Det är lite obehagligare. Man skiljer på tre nivåer av brännskador. Dels så har vi första graden som vi ser uppe till vänster, vilket är rodnad hud. Det har säkert alla gjort när man har stoppat i handen i lite varmt vatten eller något sånt, tagit på en platta eller något.
andra graden, då har överhuden separerat från läderhuden. Och då får man blåsor, som är vätskefyllda oftast. Tredje graden, det är förkodnad hud. Av de här bilderna så är bedömt nummer ett och därmed ringen där nere sminkade. Övriga tre är på riktigt. Tredje graden, förkolnad hud som sagt. Brännskador är ganska luriga. För första åtgärden, det vet säkert alla, kyla. Man vill ju få bort värmen ur huden eller ur kroppen. Man ska kyla med lagom temperatur. Ispåsar är inget bra. För kyl man för mycket så kommer man få en sån här jättespännande kylbrännskada. Det var en förfrysningsskada tillsammans med brännskada på samma ställe. Det är obra. Då är det ännu mer kört att rädda vad som räddas kan. Utan man ska kyla med lagom kallt. Ungefär 20 grader. 15-20 grader. Så länge man kan. Gärna 15-20 minuter. Just för att få ner kylan, eller få ner temperaturen hela vägen ner. Dit där värmen kommer. Om man tänker sådana stora helhudsbrännskador där huden är förkolnad. Så de första timmarna så är de inte överhuvudtaget infektionskänsliga. Allt vad bakterier och virus heter, det har dött. Det har stendött. I och med att huden också har förkolnat. Så det finns ingenting kvar som kan infektera den här. Men efter en 4-5 timmar, då blir de infektionskänsliga så inåt i helsiken. Då kan du nästan räkna med en kraftfull infektion och få sätta in bredspektrum antibiotika intravenöst. Och därför är man ganska noggrann med hygien och sånt på brännskadekliniker. Det är också så att vid större brännskador rent ytmässigt, så att man har förstört huden delvis. Och man har förstört hudens förmåga att behålla vätska. Så att man kan liksom se på en brännskada ibland att man ser att det bildas liksom som på vattenpärlor. Det är alltså vätska som rinner ut ur kroppen. Så att på brännskadekliniker, alltså bland det första du gör, det är att ta största nålen du har, stoppa i båda armväcken. Sätta vätska, alltså vanligt dropp, på maxflöde. Bara pumpa i vatten. En människa som har svåra brännskador kan alltså få hälla in 8-10 liter per dygn vätska. Därför att det bara rinner ur huden. Det är också därför man pratar om att ha blöta förband på. Därför att då kan inte vätskan sugas upp av förbandet. Utan då hålls det liksom i att ha ett blött förband och en plast ovanpå som håller kvar vätskan i kroppen. Så att kyla. Massa kyla. Jättebra. Och lägg om det. Skydda det. Och är det på riktigt, ta det till sjukhus. Om det är allvarligt. En intressant variant av brännskador är den i mitten där uppe. Det är någon som kan gissa vad det är för någonting, för det är inte en normal brännskada. Brännskada? Nej. Vet. Kan det vara någon skojig typ av fosfor eller palmen eller någonting? Nej. Kör. Nej, det har faktiskt ingenting med värme alls. Det ser nästan kristalliserat. Det är en strålskada. Det är en person som har... Jag har inte exakta story, men han har haft ett kraftfullt radioaktivt objekt i sin bröstficka på skjortan under ett par timmars tid. Jag kan säga att det där är det minsta hans problem. Det är det minsta hans problem. Det är faktiskt kört. Max 2 dagar efter det där. Det är kört. Strålningen slår liksom sönder cellerna. Cellerna klarar liksom att han slutar fungera. Bara ramlar upp i små bitar. Och han kan hålla sig fram emot en ganska obehaglig död inom 2 dygn med massiv leukemi och hela kroppen kommer att ge upp samtidigt. Men strålskador är ganska likt brännskador på sätt och vis. Samtidigt som det är. Men det, rent visuellt så ser det ganska likt ut. Om man är intresserad så finns det på Svenska strålskyddsmyndigheten en väldigt intressant lista med olika strålskyddsolyckor som har skett i världen. Väldigt intressant. Kan rekommendera den läsningen. Det är jättespännande att se. När man till exempel i Brasilien får ta 2 kvadratkilometer slumområde, riva allt, schakta bort de översta 2 metrarna mark och hälla ner dem i havet. För att någon har varit och pillat i något gammalt nedlagt sjukhus och hittat något så trevligt blått pulver i en apparat som visade sig vara någon sorts radioaktiv kobolt
som var strålkällan i röntgenutrustning och tyckte att det här leker vi med här. Nere till höger ser vi ni ser vad hemsidan heter. Caronboat.com, alltså Caron, han som kör färjan till dödsriket. Det här är brandbomb, tror jag det är, i Irak. Jag kommer inte överleva många timmar. Det är ju hela kroppen som är tredje grad av brännskador. Sen har vi motsatt, köldskador, nedkylning. Vilken månad på året tror ni det är flest köldskador i Försvarsmakten? Februari. Nej. Oktober. Henrik får inte säga. Oktober, nej. Sommar. Tror man börjar på vintern så säger... Nej. Vem är december? Juni. Därför att folk tänker att men det är juni, det är ju varmt ute. Det kan ju vara målgradigt på natten. Ja, jag har kollat upp det stämmer inte på P4 då. Nej, det är Försvarsmakten i stort. Ja. Man ska skilja på två saker. Dels köldskada, lokal köldskada och allmän nedkylning, som är hela kroppen är nedkyld. Viktigt att skilja de två åt. Lokal köldskada, det är när ni ser här och här och här. Jag kommer börja med att prata om dem. Huden blir vit. Man tappar känseln. Det kan sticka, det kan göra ont, men huden blir vit på riktigt, som ni ser på bilden. Har man riktig otur så fryser huden. Och det händer på riktigt, sjukhusvistelse. Tina upp långsamt. Inte stoppa i mikron. Inte hälla på varmt vatten, för du känner inte hur varmt vattnet är. Ska du värma med vatten så ska det vara 20-25 grader max. Ta det långsamt, lugnt och försiktigt. Värmer man för fort så kan cellerna expandera och sprängas. Det är dåligt. Och då kan det se ut lite som bilden nedanför. Det här är upptinade händer efter köldskadet. Det blir ganska otäcka blåsor. Och har man full, alltså verkligen en djupfrysning av, alltså fötterna, det är is i fötterna, då ser det ut sådär. Man har tinat upp ett par dagar. Det här är nekros, vävnadsdöd. Att de fötterna kommer behöva amputeras. Rolig anekdot, återigen från Försvarsmakten. Vanligaste orsaken till att fötterna ser ut så här. Någon som kan gissa? Blöta strumpor. Nej. Jag kommer ihåg från igår. Ja. Gissning där. Samma som... Ja. Tankat fordon vintertid med gummistövlar på sig. Spilt ner diesel eller bensin i stövlarna. Vi pratar alltså 10-15 sekunder. Sen är det kört. Varför just? Jo, därför att bensin har en kokpunkt på, eller en ångbildningspunkt på minus 15 grader. Och när du får ner det i stövlarna så kommer det börja koka. Det vill säga det kommer suga åt sig energin från fötterna för att kunna omvandlas till bensinånga. Är det då redan 10-15 minus ute så det går åt ganska mycket energi för att få det att koka. Och du får inte bort det ur stövlarna, du får inte bort det från strumporna innan det kör. Innan det där. Det här är efter ett par dagar. Så då kommer hela fötterna se ut som de vita fläckarna. Så här inser man att man behöver söka läkarvård ganska omgående. Generiskt skitdåligt. Fråga. Ja. Är det där alltså... Blir det nekros när man tinar upp för snabbt? Eller kan det vara så att allt är kört? Det är kört. Om frysskadan är för djup? Eller? För djup, för omfattande. Och har du en gång fått köldskador, alltså även om bara en liten lokal som du har som tinat upp sen, så kommer du vara känsligare för köldskador i framtiden. Du får sämre cirkulation. Vanligt, när man kan tänka sig att det här förekommer på live, kan ju då vara till exempel vakttjänst. Eller simuppdrag har blivit väldigt populärt i en viss kickstarter-kampanj. Att man är ute och simmar, gärna nattetid, gärna några stycken, gärna barfota och så vidare. Jag har aldrig sett det stannas på live faktiskt. Det skulle vara intressant om det kommer lite sådana till in live-sjukvården, inte bara stridsskad. Sen har vi då allmän nedkylning. Och det är då när hela kroppen är nedkyld. Och då pratar man om att när kroppen kyls ner så börjar kroppen huttra för att generera mer värme. Kommer du ner under 35 grader så slutar kroppen igen huttra, för då förlorar du mer värme på att huttra. Så när du slutar huttra fortfarande är jävligt kallt, så är det ett tecken på att du blir ännu kallare.
Till slut så blir man slö, man förlorar motoriken i händerna, händerna knyter sig. Och till slut så blir man nederslös och sen dör man. Fördelen med att bli nedkyld, det är att du minskar metabolismen i kroppen. Alltså att energiförbrukningen minskar. Det finns en tjej i Norge som ramlade i en fors vintertid. Hamnade i, sögs fast under en trädbröt. Och var under vattnet i 45 minuter. Men i och med att hon blev nedkyld så pass snabbt så hade så förbrukningen av syre i kroppen minskat så pass mycket så att hon överlevde utan skador. 45 minuter under vatten. För att hon var så pass nedkyld. Hade förmodligen lite problem med fingrarna och tårna efteråt. Men hon överlevde. Intressant. Ja. Sen kommer jag till det här som folk brukar ha problem med på det här. Hur begränsande är en skada egentligen? Hur påverkad blir man egentligen? Man brukar prata om hur stark är patientens vilja att överleva. Ska vi ta ett bra exempel? Någon som kan gissa varifrån den här bilden kommer? Stalingrad. Bra. Någon som kan sin andra världskrigshistoria. Under Stalingrad så var det ganska mycket artilleribombardemang från tyskarna. Och på en rysk befälsplats så hade man en telefonledning till det ryska artilleriet. Det var ganska viktigt för att man skulle kunna ropa in artilleri om man ville ha den. Under ett kraftigt bombardemang så sprängs telefontråden sönder. Och man skickar ut en kabelpatrull för att reparera den. Och springer iväg. Händer ingenting. Efter 40 minuter så funkar linjen igen. Perfekt, så man ropar in artilleri. Men kabelpatrullen kommer inte tillbaka. Så man, när striden är slut så försvinner man iväg och börjar leta efter de här. Efter 200 meter hittar man, här har de skarvat kabeln. Liksom, de är inte här. Här går man vidare. 100 meter till, här är en skarv till. Jävla söndersprängd. Så kommer man en bit till. Där hittar man större delen av kabelpatrullen sprängd i små bitar. Kabeln skarvad precis där. Ytterligare 100 meter bort ligger sista mannen i kabelpatrullen. Utan ben. Med kabeländarna i munnen. Han har alltså, efter att ha fått benen bortsprängda, lagat kabeln, krupit 150 meter och lagt kabeländarna i munnen och dött. Med avsprängda ben. Patientens starka vilja att överleva, eller att i alla fall kämpa hela vägen in i kaklet. Fullt möjligt. Samtidigt, när jag bröt benet, när jag åkte skidor när jag var 12 år, det enda jag kunde göra, det var att trycka ansiktet i snön och skrika. Det enda jag klarade av att göra. Jag kunde inte höra, jag kunde inte se, jag kunde inte göra någonting. Fullständigt borta. Mitten, njursten. För de som har varit med om det. Min pappa har. Mm. Min mamma. På skala mellan 1 och 10, vilken smärta? Alla. Alltså, jag ägnade nästan en timme åt att resa mig upp från golvet. Mm. Man kan tänka att det är en sån enkel liten sketen grej. Men man kan vara fullständigt utslagen. Alltså, du kan inte resa från golvet, du kan inte göra någonting för det gör så jävla ont. Här till höger har vi en soldat, här en övning, det är låtsas blod. Som har fått en katt, en combat application tourniquet. Som är ett avsnörande förband. Man använder väldigt mycket inom försvarsmakten faktiskt. Man blir skjuten i benet, då sätter man på ett avsnörande förband. Snabbt som fan. Snör av allt blodflöde till kroppsdelen. Det här kan man ju tänka gör lite ont. Eller hur? För det är ganska mycket tryck man lägger på runt för att snöra av ett helt ben. Det gör fruktansvärt ont. Det finns alltså soldater som har fått benen avsprängda av minor. Och alltså har suttit och försökt ta av sig det avsnörande förbandet. De vet mycket väl, de kommer dö. De kommer dö om de tar av det. De försöker i alla fall, för det gör så jävla ont. Därför brukar man smärtlindra samtidigt som man sätter den där. Men det är en annan historia. Det jag vill komma med det här är att det finns... Människan kan klara av fruktansvärt mycket på live. Man kan klara av jättemycket. Och man kan samtidigt klara av jättelite. I vissa fall så är man helt utslagen av en liten skitgrej. Och vissa grejer kan göra hjältedåd med bortsprängda ben. Människan är fruktansvärt
variabel. Det finns ett väldigt brett spektrum på vad man klarar av. Vi har också allmän påverkan. Det här är faktiskt en bild från mitt jobb. Nu har vi min chef i mitten på Roliga och sådär. Vi ser att det går lite sjö. Det finns folk i modern tid de senaste 20 åren som har varit så sjösjuka att de har försökt hoppa över bord. På riktigt. De har liksom försökt ta sig ut på däck och hoppa över bord för att man mått så illa och mått så dåligt. Man vet liksom att ja, det är 5,5 meters vågor ute på Östersjön. Okej, man kanske har flytväst på sig, men den nedkylningen går fort. Du kommer garanterat dö om man inte får upp dig fort. Och ändå försökt hoppa över bord. De har blivit stoppade i alla fall, men det kan hända. Det är också så att man kan ju bli psykiskt påverkad. Jag hittade ingen bra illustration på det, så det blev. Men det är också så att man avväpnar ju. Alltså, om man har en person som har en akut stressreaktion, så avväpnar du personen. För att man kan få ganska kraftig psykisk påverkan av stress. Och under mycket stress under lång tid så kan man få PTSD, posttraumatisk stresssyndrom, som också är ganska roligt. Det här ser man väldigt sällan på varje, tycker jag. Folk som flippar ur efter en strid. Det skulle jag vilja se mer om. Det kan bli spännande. Jag skulle också vilja säga att det finns liksom ibland en ganska dålig respekt bland folk som vill göra just genuint soldatlivande, hur man hanterar den stressen. Det är det här med att till exempel sjunga sånger på soldatlive och liksom skoja och vara väldigt barnsliga och liknande saker. Det är ett väldigt realistiskt sätt att hantera den stressen, så det inte blir den här kraftiga psykiska påverkan. Känner att ni behöver en paus? Nu har jag pratat i nästan 50 minuter. Fortsätter vi köra. Jag ska se om jag kan ta det. Då tar ni som ska springa iväg, ni springer iväg. Ja. Vi kör till min nya övriga. Stanna. Stå, sträck lite grann på mig. Därefter slå er ner igen. Nu är vi färdiga med den skarpa sjukvården, hur det ser ut i verkligheten. Nu kommer vi in lite mer på live. Mm. Jag har fått lite blod i kroppen, blod i benen. Rensat öronen lite grann. Bra. Syftet med skadospel. Varför har vi skadospel på live? Är det för att vi tycker att det är jättekul att skrika? Delvis. Men det finns två delar. Dels spelmekaniken. Alltså, vi har ju ett gemensamt regelsystem som vi spelar efter. Som är liksom mycket mekanismer bakom hur livet roterar. Inte vart det tar vägen, men hur det rör sig. Det är ju regelmekanismen. Att faktiskt kunna gestalta dödligt våld på live. Har man inga regler så blir det konstigt annars. För det funkar inte riktigt att ha riktigt dödligt våld på live. Det skulle bli så få livare kvar efteråt. Och så är det upplevelsen. Det är mycket starka känslor involverade i att bli skadad. Det vet alla som har varit skadade. Man känner sig väldigt hjälplös, väldigt, väldigt liten och väldigt beroende av andra människor. Så det är de två syftena jag har hittat med varför har vi skadespel? Syftet med att spela skadan, lite annan grej. Man vill ju få en upplevelse. Du vill liksom uppleva någonting häftigt. Som skadad så ger du ju också en upplevelse till alla runt omkring dig. Att man faktiskt är med och gestaltar att det är en blodigt slagfält. Det ligger skadad överallt. Och då ger du alla andra en häftig upplevelse också. Och naturligtvis vill man följa reglerna, för att reglerna måste man följa, för annars dör folk. Och det blir fånigt om man inte... Om ingen på ett live skulle ta träff, ingen skulle vilja spela skada, det skulle bli ganska fånigt då, faktiskt. Så, det jag har sett på live är att en del människor vågar inte riktigt spela skadade, och man känner sig, alltså att det är ganska emotionellt jobbigt att spela skadad, för att det är att visa sig svag och sårbar.
Många människor känner att det här är jättejobbigt. Särskilt om det är med en livegrupp med polarna, vi ska vara häftiga riddarna och så vidare. Det är jobbigt att spela skada då, för man vågar inte riktigt ta det där klivet. Alltså, man är rädd för att folk ska se ner på en eller liksom att tänka sämre om. Det finns också de som framförallt lite med nybörjarlivare som har ett lite tävlingstänk, att om jag spelar skada innebär att jag visar att jag erkänner mig besegrad. Och det kan man ju inte göra, för då har man ju förlorat. Och det är ju fel, eller? Man ska vinna livet. En del tänker också att nej, men jag har ändå förlorat det här, så jag kan lika gärna gå och göra någonting annat tills jag läkt och kan ut och livea igen. Man ser liksom inte livet som ett live, utan som en hockeyturnering. Nej, men jag går och dricker öl till nästa match. En del människor tycker att det är jobbigt att lägga jobbet på någon annan. Att oj, nu är jag skadad, men då måste någon annan ta hand om mig. Nej men jag vill inte vara till besvär. Nej, men det är inte så illa. Jag går och ligger ner i tältet en stund tills jag har läkt enligt regler. Att man vill liksom inte vara i vägen. Det finns också de som är extrem immersionalism. Man vill verkligen leva sig in i det. Man vill inte ta det här lilla off-momentet och förklara vart skadan sitter, hur man vill spela för sjukvårdaren. Man känner att det är då bryter jag ju fiktionen. Det finns också starka begränsningar på hur många sjukvårdarna kan ta hand om. Att första brigaden retirerar med 80-procentiga förluster. Skicka vårbäraren. Alltså, det funkar inte riktigt att vara en sjukvårdare på 100 soldater. Hur mycket man än skulle vilja. Vi kommer komma in mer på det sen. Och det finns också de som inte har tänkt så mycket på hur man ska vara sjukvårdare. Vad man ska göra. Hur man ska sy folk för att ska se och känna snyggt. Som var det där. Ja, men magi hela. Är klar. Är det klart, du kan springa iväg. Inte riktigt vet vad de vill göra av det. Ett lite mindre problem är omtanke om utrustningen. Någon har lagt 30 timmar och 4000 spänn på material på syren knäckt direkt. Inte så schysst att langa på fake blood. Man är rädd för varandras utrustning. Och det finns de som på grund av mycket av det här tidigare tävlingstänk och sådär, det är så tråkigt att vara skadad för det händer ju ingenting. Då får man ligga på en bår och vänta i 3 timmar tills man blir frisk igen. Och det finns de som tycker att den här klassiska, men jag har ett bandage med mig. Det är så här långt och så där brett i bomull. Och så ska man, knyter man det så drar lite grann och så blir det liksom ett vitt snöre som bandage. Det blir så jäkla snyggt egentligen. Också ganska vanligt på nybörjarlarm. Det ser inte så snyggt ut. Och då tycker folk också att det blir lite tråkigt. Så att rädsla eller ointresse, det minskar intresset för skadespel. Okunniga och oinspirerade sjukvårdare minskar upplevelsen. Man måste ha bra sjukvårdare för att skadespelet ska bli bra. Skadespelet hänger mycket på att dels spelaren initierar, men också att sjukvårdaren tar upp svararna och hjälper till att få upp upplevelsen. Alltså, och allt det här leder mot att man vill ha liksom korta behandlingar som man vill ha. High five heal, nu är du hela. Man knyter det vida snöret, släpar till tältet och sen är det klart. För man tycker att det är tråkigt, då vill man bara ha det där, skickas till tältet och sen offa en stöd och sen fortsätter man. Så, vad gör vi åt det här? Vi börjar med hur man arrangerar för skadespel, för arrangörerna. Hur många är det här som arrangerar live eller har arrangerat live? Ja. Rent fiktionsmässigt, skapa incitament för att folk ska ta som hand. Sociala incitament, alltså röda armén, det är lite mer här. Alltså, folk går åt. Folk är som ammunition. Ammunition är billigare, men som folk är bara... Amerikaner i Irak. Alla ska med. Alla ska hem igen.
Bara så att de åker säte eller flyger kista. Det, men alla ska med, alla ska hem, alla ska få som han. Skapat medmänskligt koncept för att ta som hand. Det är så extremt lätt på live att man, alla fiender, det är de värsta fienderna som finns och vi ska slå ihjäl dem till sista man. Och att man går runt och sätter kniven i alla skadade och så här, det blir ganska tråkigt. Det är inte så jävla kul att ligga och spela skadad och så kommer någon och bara dödar. Utan man behöver någon sorts lite medmänskligt incitament att faktiskt ta hand om folk. Som till exempel krigshjärtan, det blir mycket krigshjärta referenser här, men det där jag spelar sjukvård mest. Att man faktiskt, ja, alltså jag är ju anställd kirurg på ena sidan, men jag är ju faktiskt någon sorts läkare i grunden. Så att, och de andra sidan använder ju inte pengar, men om jag varje gång jag hittar någon skadad fiende, så den hamnar ju lägsta prioritet. Men jag kommer ta hand om personen och jag kommer förmodligen plundra personens börs, kolla om kängorna är i rätt storlek, ta allting av värde personerna på sig som betalning. Men jag tar hand om fienden i alla fall. Att det finns någon sorts medmänsklighet, för det blir ganska tråkigt om man bara slår ihjäl varandra hela tiden. Alltså inte kannibal och kör. Och rent militärt, att tala om för era deltagare att nej, man kan avbryta ett anfall om man får för mycket förluster. Det är möjligt. Hur stora förluster tror ni ett militärt förband kan ta innan man blir fullständigt ur stridbart skick? Hälften. Längre skicksbak. 10%. Fjärdedel. 30. Inbyggbekämpning så räknar du 30% för 30% förluster. Så är förbandet helt utslaget ur stridbart skick. 30% är förluster. Om de har ett gott stridsvärde, ja, från början. Och alltså, jag har sett ganska många livestider. Det här är jättespännande när folk slåss tills de har 90-95% förluster. Sista personen fortfarande står upp och jag ska ge mig på dem och så vidare. Det funkar inte i verkligheten. Menar du att de flyr sen eller vad menar? Nej, utan att de kan inte längre fungera. Om du har en pluton på sig 50 soldater och 30, eller säg, ja, men säg 25 av dem dagar. Nej, förlåt, det är 50%, men säger att 15 av dem dör. Då innebär det att det är så stora förluster att de inte längre kan fungera som en pluton. Utan då kan de kanske fungera som en halv, alltså då kan de fungera kanske som en grupp. För att det är så många som är intresserade av att ta hand om de sårade, att lösa de sårades uppgifter. Så att det är inte längre en fungerande pluton. Du har en pluton, men den kanske har stridsförmåga som en grupp. Det här är ju någonting också som faller väldigt naturligt för oss som militär vana att tänka på det här sättet. Det är jättesvårt att förklara för folk som lajvar varför just det fortfarande kan vara kul att avbryta striden. För då känns det, vi peppar ju väldigt mycket på det här, vi ska ju komma igång, det ska bli action, det ska hända någonting. Och sen att avbryta på något sätt blir någon form av misslyckande, och då har vi ju minskat spelet för folk. Men det behöver inte vara, det kan bara vara ett spel i mängden så att säga. Precis. Man kan också välja att kanske befästa hellre än att anfalla. Det kan också vara ett alternativ. Vi tar den här terrängen och sen gör vi oss klara för att fienden ska anfalla. Vi måste inte anfalla hela tiden. Vi kan välja att gå på defensiven. Just för att minska mängden skadade. Men det gäller också att förbereda spelarna på att de kan skadas under livet. Alltså, alla är dödliga. Alla kommer skadas. Och övare. Inför krigshjärta 4 tror jag det var, så körde vi 2 eller 3. Alla spelare bara, här, slåss med varandra. Tills alla är döda. Eller det var någon som stod upp varje gång. Liksom. Men slåss med varandra tills alla är döda, så alla ligger och spelar skador. Så att man har gjort det några gånger. För varje gång man gör det så blir det mindre läskigt. Det blir mindre jobbigt för varje gång man gör det. Om man bara övar det ett par gånger så blir det mycket lättare att göra det inlärd. Och särskilt om man gör det så att alla måste. Så minskar man det här att nej, men alltså, jag kommer ju aldrig dö. Jag är ju så bra på att slåss. För alla lajvar har den här tanken att jag är så fantastiskt bra på att slåss att jag kommer aldrig någonsin skadas. För jag är för bra för det. Man ser inte det i sin världsbild att man kan skadas. Så öva det med folk. Se till så att folk förstår det och kommer in i den tanken innan lajvet, så blir det jättemycket bättre.
Som arrangör kan man också i alla fall försöka planera skadeflödet. En skadad kommer aldrig ensam. Normalt 10-20 lajvare per sjukvårdare per krigslaj. Tycker jag är vad man kan hantera. Rimligt. Krigshjärta 5. Så var vi 5 sjukvårdare på 200 pers. När 200 pers har gått i strid, då kommer 80. Där är 2 sjukvårdare ute i fält och en är sjuk. Då är det 2 stycken personer som kan ta hand om 80 personer. Om vi tar en person i minuten var, då är det 40 minuter att ta sig igenom alla de här. Hur långt tror ni att ett normalt omhändertagande tar? Menar du i verkligheten? Eller i... På live om man snabbar sig lite igen. 10 minuter. Ja, 5 om du snor dig. 10 om du vill göra okej, 15-20 om du vill göra en riktigt bra scen. Ni förstår att tidsramarna blir fullständigt orimliga. Så att man måste ha sjukvårdare för att få ett fungerande skadespel. Sminktillgång är också en intressant grej. Att är det sjukvårdarna som ska ha sminket? Ja, sjukvårdarna bör ha lite smink. Men det är ännu bättre att alla grupper har en egen sminklåda som följer med ut i fält. En liten jävel med lite extra blod och lite sårsmink. Därför då kan man vara skadad under hela vägen tillbaka. Då måste man inte sminka på i sjukstugan, vilket tar tid och resurser som man kan lägga på ett skadespel eller på att ta hand om andra skadare. Och man får vara skadad längre. Syns att folk är skadade. Det kostar mycket precis för den som spelar sjukvård om man ska sminka 80 pers. Ja, och det blir också ganska tråkigt om man ska sminka och sen lägger man ett förband på. Det blir också ganska tråkigt. Dessutom kan man då välja vilken sorts smink man har för med tanke på sina kläder och så vidare. Absolut, absolut. Jag kan klart rekommendera att ta ganska breda vita bomullsremsor och sen tar man röd lackfärg. Blodar ner i mitten. Sen rullar man ihop den så att det är vitt runt hela. Och sen är det bara linda på. Då ser det ut som att man har skadat och har lagt om det hjälpligt i fält. Funkar även på dyra knäckläder. Krigshjärta 4 är också ett utmärkt exempel där man faktiskt körde. Att det fanns smink ute. Arrangörerna hade fixat smink till alla grupper. Så att det fanns lätt tillgängligt. Och det är också så. Har du väl sminkat en person så känner man. Oh, nu har jag smink. Nu spelar jag skadad. Nu syns det att jag är skadad. Det förhöjer upplevelsen att vara skadad om man får smink. Det gör mycket mer än man tror. Det gäller också att anpassa stridsreglerna efter vilket skadeflöde man förväntar sig. Att, om du har en läktid på 10-15 minuter, 200 deltagare som gärna vill slåss. Då blir det för mycket skadade som kommer farande samtidigt så att sjukvården ska kunna hinna med det. Det gäller att anpassa reglerna efter hur mycket man... Alltså att spelmekaniken måste fungera med mängden sjukvårdare. Krigsrädda 5 hade vi ju räknat med att det fanns en bassjukvård. Alltså ett antal sjukvårdare i baslägret hela tiden. Och vi skulle då röra oss ute i fält vid 5. Men det blev så att vi fick ta hela kakan själva istället. Både röra oss ute i fält och ta hand om sjukvården i lägret. Det var vi inte riktigt beredda på eller dimensionerade för. Ja. Aktivera de skadade. Det här handlar också lite grann på arrangörsbiten. Heliga Svanens borg är något jag hittade på inför Granland 2. Att det finns en borg som pysslar med sjukvård där hälften av läkningen är kroppslig och hälften av läkningen är själslig. Det vill säga att det förekommer föreläsningar i sjuksalarna, det finns bibliotek i borgen, folk sitter och spelar schack mellan sjuksängarna. Du ska läkas lika mycket själsligt och intellektuellt som du ska läkas kroppsligt. Just för att få en grundprincip av att ta hand om skadade som byggde på att skadade skulle vara aktiva och aldrig någonsin ha tråkigt. Den har inte gestaltats in live än, men jag tycker att principen är väldigt sund. Att aktivera de skadade med så mycket saker du överhuvudtaget kan. Det ska inte vara tråkigt att vara skadad. Viktiga karaktärer som blir skadade. Det är klart att chefen kan leda från sjuksängen. Det var bara dit kartbordet. Så kan chefen sitta med blodiga bandage och flytta tennsoldater på brädet. Inga problem. Har aldrig sett göras på live. Jag skulle tycka det var skithäftigt. Den högsta chefen är skjuten i lungan och bara... Ja, nej men... Vänta, jag ska bara... Fjärde grupp, dit.
anfall här. Var det femte grupp? Har någon satt femte grupp? Och så vidare. Det skulle vara jättehäftigt. Har aldrig sett att göra. Man kan också sätta skadade på sig efter varandra. Om man till exempel har en kvalitativ lungskada, så kan man ju sätta en annan kamrat på att gå runt bland de lungskadade och kolla att de fortfarande andas och att de fortfarande är medvetande. Skallskador, samma sak. Sätt någon på att kontrollera. Är han vid medvetande? Jag behöver veta om det går upp och ner. Jag behöver se om det är en skallskada. Så att aktivera dem. Det ska inte vara tråkigt att spela skada. Och så är du skadad, aktivera er själva. Gör vad ni kan. Det är också någonting som skapar inte bara en bättre upplevelse för de som är skadade, utan det skapar en bättre upplevelse för alla runt omkring också. Att inte skadade bara ligger tysta i ett hörn, utan det skapar ju jättebra immersion för alla andra. Ja. Och då ser man om skadade, istället för att släpa undan dem i ett tält någonstans och låta dem ligga och smitta ner varandra med alla möjliga bakterier och så. Sätt dem på, alltså se till att de syns. Jag tror jag kommer in på det sen, men det är skitsamma. Operationstältet. Det är alltid bra, eller hur? Ja. Operationstältet, krigsvärd. Ska man ha det stängt åt fyra håll? Nej. Det kan vara jättebra, rent infektionsmässigt, att man inte vill att folk ska springa in. Men då ser ju ingen de häftiga operationerna. Man ser till att det är öppet åt två håll. Gärna ett ganska smalt tält, så att när man går förbi så får man en glimt av vad som händer där inne. Och man kan bära in folk på ena hållet och bära ut dem på andra hållet. Man har liksom en liten kö utanför, man skickar in folk. Men så här, man ska se skadespelet. Det ska vara en naturlig del av ett krigslag. Civilt skadespel. Det förekommer ju faktiskt så att folk skadar sig ganska duktigt utanför strid. Det här syns väldigt, väldigt lite på det, tycker jag. Icke-stridsrelaterade skadescener. Pipsprängning. Felix och Nico här på bilden. Ryckte kylen. Eleverade pipan max. Drog av den. Skrek pipsprängning. Han sminkat liksom så här krutsplitter och allt möjligt otäckt i ansiktet. När koroberna anföll, det var lite stressande för de andra soldaterna som tyckte haha, vi har en kanon. Nej. Skitbra grej. Ta ner lite grann effekten av en kanon. Det kan gå till helvete. Man vet inte. Jättesnyggt skadespel. Och någon som spelade på att man fått som splitter i ögat och var liksom blind och grejer. Epidemier. Jag var sugen på Krigsherrar 5, men jag lyckades inte göra det. Men att typ dag 1 komma som kirurg i lägret och säga att ja, det är så att det har kommit en epidemi med löss. Så att samtliga som har känt klåda det senaste dygnet skall till mig för att undersökas. Och sen då liksom för att få lite rotation på att folk faktiskt besöker sjukstugan för andra saker. Jag menar, vem har inte illa i sina lajkläder så att det kliar lite grann? Man hade ju kunnat tänka sig att jag hade tänkt på det. Nej men då sen liksom, nej men det är en flatlusepidemi i gillesläget eller vad fan som helst. Liksom, det är fullt rimligt. Men det blir mer skadespel. Eller det blir inte skadespel, det blir mer sjukvårdsspel. Ja, bombanfall, Krigshjärta 5, någon som inte var där. Ja, du har sett filmen, har hört det. Några gånger. Bilolyckor på Krigshjärta Live. Nej, inte på Krigshjärta, på andra live. Slagsmål, soldater som har slagits med varandra. Det är förvånansvärt att det inte finns, att det inte är fler, yeah, kan jag säga. Ja. Yeah. Man behöver lite blått och lite rött smink också, det är klart. Det blir jättesnygga på marken. Spela på Ola nästa lägenhet, var det lugnt. Ja. Graviditet. Har ni någonsin sett en problemgraviditet på live? Ja. På Krigshjärta 6 hade vi en tjej som var gravid på riktigt. Ja. Och då spelade hon faktiskt bara att hon dog och hon fick misshandel. Mm. Det var väldigt dåligt. Mm. Det kan jag förstå. Det har faktiskt ett snyggt spel på graviditet har faktiskt fått var på Krigshjärta 4. När det kommer någon släpandes på någon och bara ah, den här personen är skadad, den har varit på Svarta solen. Jaha, vad fan är Svarta solen och vad fan har hänt? Nej, de skar ut hennes foster. Hon var gravid. Jaha, säger min roll som är sjukvård. Ja, då blir det omvänd abort här. Jag ska sy ihop henne. För det hade de inte artigheten att göra. Utan de bara skar upp, slet ut fostret och käkade ut eller vad det var. Så det var jättesnyggt att se med Roger Schlüter. Där vi faktiskt lappade ihop henne och sydde ihop allting någorlunda hjälpligt. Sen bara, hopp, är någon som kan betala? Vem är hennes släktiga? Kanske. Det var jävligt roligt.
Ja, förhör, misshandel, självspäkning, aborter, etc. etc. Men civilt skadespel, alltså sånt som inte är stridsrealiserat, förhoppningsvis kan bli jätteroligt och jättesnyggt. Och det är ganska kul som sjukvårdare att få lite, lite nya saker att bita i också. Spela skala. Som enskild rollspelare, ta initiativet. Visa att du vill bli skadad och bli omhändertagen. Om du bara ligger där som en dödsill, det är ingen som kommer vilja lägga tid och jobb på det. Utan spela ut, visa att här, sjukvårdare hitåt, benet är avsprängt. Visa, hjälp till, liksom. Förklara. Skilj det från skarpa skador. Jag brukar ju vara off-sjukvårdare och ibland så är det jättemärkligt, men folk som blir skadade off vill liksom inte visa det. Att, men jag vill ju inte bryta spelet, det var ju en häftig scen. Ja, men ditt ben är av. Du har brutit ben. Ja, men jag vill ju inte bryta spelet. Ja, okej, men den andra personen, ja, men du har sen ramlat och skallat en sten och ditt ögonbryn har spruckit och det blöder ganska duktigt och kommer förmodligen bara sy. Ja, men jag vill inte bryta spelet. Blir ni skadade, skiljer det från live-skadan. Skrik, skarp skada, ta er därifrån och uppsök närmsta sjukvårdare. Man kan också, om man vill visa att det är live-skada och inte off-live-skada, svär vid någonting in-live. Vid teutates, fan vad ont det gör i foten. Alltså, in-live-sordomar. Så vet folk att, ah, det är, det är in-live. Välj din skada. Om man blir huggen i benet, hur viktigt är det att det är i benet man är skadad? När man spelar skada? Inte viktigt alls. Ungefär så här mycket. Ingen alls. Välj istället en skada som är rolig att spela på. Och en skada som ger lite liten utmaning för sjukvårdarna. Det är alltid roligt. Spela upp och spela ner. Det är också ganska vanligt på Kickstarter att i fält på slagfältet så är alla direkt dödligt sårade. Rakt då, alla är dödligt sårade. Men det är ganska besvärligt när det kommer 80 stycken dödligt sårade till kirurgen. Alla måste ta som hand med en stor operation. Då brukar jag prata om att spela upp och spela ner. Att det visar sig att skadan här framme som såg ut som en totalt krossad axel med svåra inre blödningar, kollapsar och så vidare. Ja, nej, men han var jävligt andfådd. Och axeln var, den var ur led. Och nej, det var inte så jävla svårt. Det var ingen blödning här. Det var liksom, det var vattenskinnet som hade läckt och runnit ut. Ja, men sådana här saker. Att tona ner skadan desto längre bak man kommer. Om man inte känner att man verkligen vill ha en snygg scen. Det är inte rimligt att man som skadad in tänker att oj, vad ont jag har. Shit, jag är döende tror jag. Just för att det gör så ont. Absolut. Men det är svårt om alla gör det samtidigt. Mm, det är sant. Det blir svårt att ta hand om. Och sen kan man ju naturligtvis göra tvärtom också. Man kommer in till kirurgen och kirurgen tycker nej, nu vill jag operera. Nu är det roligt och nu är det operationstime, allting förberett och sådär. Och nej men gud, det där var ju inte det där såret var ju inte en centimeter djupt, utan det går ju liksom hela vägen ner till benet. Det här måste vi göra, ta hand om innan du dör. Man kan liksom göra det omvänt och spela upp om man känner att man har för lite att göra eller vill göra något roligt. Så att, välj en rolig skada och spela upp och spela ner den allt eftersom. Nu har du redan tagit upp det här viktiga med workshops och otroligt fantastiskt verktyg där för att komma igång och bli mer erfaren och hantera sådana saker så det blir bättre på livet. Men jag personligen tycker om jättemycket när det står tydligt i reglerna att inlive-sjukvårdarna kan ta sig tolkningsföreträde över hur min skada ser ut. För jag träffar väldigt många lärare som har jättesvårt när någon kommer att ta sig tolkningsföreträde över vad du har bestämt att du har för skada. Och det behöver liksom kommuniceras tydligare att det är den här typen av live vi vill ha där sjukvårdarna kan ta sig tolkningsföreträde. Ja. Det är också ganska vanligt när folk blir skadade på live att alltså, om man blir huggen här så kommer man sätta förbandet här. Här är det lätt att sätta förbandet, det är bara knyta runt. Att man, ja, alltså folk gärna slarvar lite grann. Ja, nej men det var ju inte så. Nej men det var ju över armen, eller hur? Och så sätter man förbandet, för det är lätt. Det kan vara ganska roligt eller intressant som sjukvårdare att faktiskt ha ett besvärligt ställe att sätta på. Alltså, försök linda axeln någon gång som är så lätt. Det får du liksom sitta kvar på ett bra ställe och hålla tryck på. Eller att du träffar i höften eller buken är också väldigt klassiskt. Att
ja, man drar det här tunna, tunna vita bomullsnöret runt och så, ja men det är förbundet nu. Utan på ringbrynjan. Utan på ringbrynjan, precis. Att, för att spåra ur lite grann på det, en erfarenhet jag har fått är att se till att alltid ha minst 2 meter långa bandage med er. Aldrig kortare än så. Man kan linda flera varv runt en arm, men det är jättesvårt. Det, och det ser jättefånigt ut att man får knyta ihop massa små korta snören för att komma runt, runt buken. Ja, så att, se till att liksom, ta besvärliga ställen någon gång ibland också. Det är roligt det också. Så att sätt liksom hål i. Så att pilen gick in i armhålan. Besvärligt. Problemet tycker jag ofta är när andra icke-sjukvårdare spelar ner mina skador. Mm. Jag spelar på en skada och sen kommer min kompis förbi och säger nej men skärp dig, det där är ju bara en liten skråma och det är skittrist. Det kan vara, men då kan ju också du tala om för sjukvården, men min kompis sa att det var det här, men jag tror att det inte är så. Mm. Då har man ju möjlighet att kompisen är ju dum i huvudet, så kan man gå och spöa skiten ur sin kompis. Men du sa ju att det var bra, det var ju inte alls, sa ju sjukvården. Så man kan göra någonting positivt av det också. Jag menar att det är inte alltid man vill tona ner sin skada och då får man ju förmedla det antingen i spel eller lite med en liten diskret off-kommunikation. Sjukvården. Välj dina symptom. Glöm inte bort att visa symptom. Det är symptom som är roligt att se som sjukvårdare. Andningsbesvär, som pratar om lungskador. Jätteroligt. Medvetandeförändringar, puls. Det kan vara svårt att faktiskt justera det. Men man kan ju, när de tar pulsen kan man säga jävligt svag puls, liksom dålig syresättning. Det finns ju den här meta-grejen att man håller om handleden och så knyter man handen som... Ja, precis. Den funkar, men jag har aldrig sett den funka så här bra så att alla gör det. Mm. Utan det brukar vara liksom, att man känner pulsen och så. Antingen säger personen ingenting och då, ah, nej men det är bra. Eller så bara, ah, det är jävligt dålig puls. Liksom. Ja, operation. Smärta naturligtvis, det är det vanligaste. Skrika smärtsamt. Psykiska reaktioner lite mer ovanligt. Rörelser eller rörelser man inte kan göra. Att är man huggen i axeln så är förmodligen senan som lyfter upp armen trasig. Så armen kommer hänga rakt ner. Har du fått hugg i käken? Ja, då kommer käken hänga och kommer inte kunna prata ordentligt. Att man funderar på så här, vilka senor är det som har gått av eller vilka muskler är det som inte funkar. Jag faktiskt jobbar med det. Jag har funderat ett tag på man ska göra en liten en sån här nithalsband som många punkare har. Jag funderat på om man ska göra ett omvänt sånt som man alltså spänner runt delen som är skadad. Så att du verkligen, när du spänner muskeln så blir expanderande och blir hård. Då kommer du känna liksom, just det. Att det gör lite ont varje gång du använder just den muskeln. Det har jag funderat på. Du kan ju ta upp sådana katolska uppsträcknings... Ja, just det. Det kan man också göra. Men just för att få känslan av att det är den här muskeln som är skadad. Och få ett mekanistiskt rörelsemönster. Bland det snyggaste jag har sett var på krigshjärtan någon gång. En av soldaterna som, ursäkta, fältkirurg, kan jag få ett glas vatten? Så, ja visst, jag fixar det. Fick ett glas vatten, han alltså, smuttar lite grann. Häller ut alltihopa över skrevet. Ja, fan, så pissar han ner mig, men det är sånt som händer. Så jävla snyggt, så jävla klockrent. Mycket, mycket, mycket vanligare än man tror. Framförallt första striden man är med i. Jättevanligt. En av de viktigaste åtgärderna i, när man genomför färdighet till strid i skogen i Försvarsmakten, det är ju töm blåsan och tarmen. Bajsa och kissa innan. Dels för att slippa bajsa ner sig, men också för att minska infektionsrisken om man skulle få en träff i buken. Jag tänkte på den nästa punkt där, hjälte först, kassa sen. Det är väldigt intressant när man som jag har spelat sjukvårdare och du spelar och du vet att du har de här skadorna och när du har alla dina sådana här, när alla är omplåstrade, bara ställa sig upp, sträcka på sig och så bara rasa ihop. Ja, precis. Det blir väldigt mycket spel, kan jag säga. Jättesnyggt. För då kan man hjälpa till att transportera skadade. Nej, men det är lugnt, det är bara armen. Liksom. Släpa skadade till höger och vänster, hjälpa till så att alla kommer till sjukvården och sen krasch, bang. Snyggt och bra. Jämför med egna erfarenheter. Hur känns det att bli skuren med kniv? Det gör ganska ont. Hur känns det att bli skuren med svärd? Det är ungefär samma sak, fast ännu mer. Ja.
när ni spelar skadade, tänk på att ni inspirerar andra. Framförallt nybörjar live. Det märks så jäkla tydligt om det finns ett par erfarna rollspel, alltså folk som spelat skadade förut med efter en strid. Helt plötsligt ligger alla jämrar sig och liksom man börjar bränna sår till höger och vänster och det är liksom förband och folk flyttar varandra och det är jättemycket mer känsla än om det bara ligger nybörjare där. Vad gick det för dig? Jag fick två. Jag var liksom, man inspirerar folk jättemycket. Behöver ni en paus? Nu har vi ungefär 20 minuter kvar. Kör. Omhändertagande, hur tar du om hand om skadade? Be om hjälp. Se till att om du är sjukvårdare, den skadades kamrat, patientens kamrat, kom och hjälp till. Berätta vad du gör. Jag behöver hjälp att hålla. Kan du hjälpa till att flytta honom? Sminka tidigt, som jag sa förut. Smink är bra. Hellre spel än effektivitet eller korrekthet. Bättre att det händer någonting roligt, att det blir spännande, att det genererar spel, än att det blir en perfekt sjukhusbehandling med alla tillbehör. Bättre att göra någonting. Skit i om du ger den rökskadade soldaten, men ta ett glas konjak ikväll och rök minst 4 cigarrer så ska du se att lungorna blir bättre. Fantastiskt, jättebra. Inte korrekt för 5 öre, men det är kanon för live. Och som sjukvårdare, initiera spel, initiera symptom. Känner du att det gör ont när jag klämmer här? Jättebra sätt. Det är liksom att visa, här borde du ha ont om jag klämmer. Hjälp till, initiera symptom. Blöder du någonting här under? Ja jävlar, den har gått igenom. Alltså prata, säg vad ni gör. Nu känner jag på armen för att kolla att är det lugnt med axeln när man klämmer här? Då kommer man personen få möjlighet att svara på vad mina förslag och vad den kan ha för symptom. Prata högt. Hela svarningsspårprincipen, den var vi inne på redan. Jag är Linde från Krigsarna 4. Jag första gången spelade knäckt, sjukvårdare och fallskärmshoppare. Alla tre på samma lag. Triage är spännande. Det är skadesortering. Används vid situationer när man har väldigt många skadade samtidigt. Och det är så cyniskt obehagligt att det är resursbehov kontra prognos. Att du ska använda dina resurser så effektivt som möjligt. Du ska rädda så många människor som möjligt. Inte nödvändigtvis de som är mest skadade. Och så många som möjligt är det som gäller. Så att du prioriterar folk som har... Där du kan göra en enkel, lätt, snabb, billig åtgärd och ha en god prognos. Har du en person som i vilket fall har en dålig prognos så får den en lägre prioritet. Man brukar prata om P1 till P3 där prioritet 1 är högst, prioritet 3 är lägst och P1 hold. Det är en person som är förskadad som hamnar på väntlistan, som hamnar sist. Det är en person som troligen kommer dö i vilket fall. Liveanpassning, blodtryck, andningsfrekvens, puls, det är sånt som kan vara svårt att simulera. Man får ju liveanpassa lite grann, men jag tänkte att vi ska få titta på ett snabbt schema för initial triage för vuxna. Det här man använder i Försvarsmakten. Kan personen gå? Prioritet 3. Rakt av. Ja, då är det teoretiskt. Skulle personen kunna gå om den hade stått upp till exempel? Andas personen? Nej. Genomför fria luftvägar. Börjar den då andas? Mycket brådskande. Om den inte börjar andas, räknar den som död. Bort. Nästa. Om andningsfrekvensen är mellan eller över 10 eller under 30 så är det prioritet 1. 10-30 vad? Andetag per minut. Om andningsfrekvensen är normal och den kapillära återfyllnaden, det vill säga man trycker på nageln och ser hur långt det tar innan blodet rinner tillbaka, det tar under 2 sekunder, så är det brådskande men inte mycket brådskande. Mest att ni ska få se att det är det här man jobbar med. Mm.
Jag har länge velat göra en scen på live där det är kön till operationstältet. Där kirurgen arbetar och vice kirurgen, ställföreträdande kirurg, går runt i kön och flyttar runt folk. Bara, nej, längst bak. Nej, ja, det är allvarligt, längst fram. Nej, du är förskadad, längst bak. Och så vidare. Verkligen triagera folk på riktigt. Det skulle vara jättekul. Jag har faktiskt inte haft möjlighet att göra det där, för att vi har varit alldeles upptagna med att faktiskt operera. På Kixera 5 så gjorde Agnes och det gänget ett fantastiskt grejer med att man hade siffror i pannan på folk. Och det blir en sån här jättetydlig grej, för du ser inte siffran, men du liksom känner den och alla andra ser. Och oj, han är i bråskan där. P1-hold, längst bort i kön. Ja. Och det var en väldigt fantastisk upplevelse. Jag var på andra sidan. Jag visste inte handen om läger sjukvård. Ja, när man undersöker patienten. Det är möjligheten att kommunicera mellan sjukvårdare och spelare. Vad vill spelaren göra? Du skapar en bild av vad som ska göras och vad som kan göras. Du sätter en ambition på skadespelet. Gör en ordentlig noggrann undersökning så visar att jag är ambitiös. Jag vill göra det här bra. Och det är också möjligt för spelaren att visa att släpp det. Det är så viktigt det är inte. Jag behöver vara lite skadad. Lite lagom skadad. Det här tog vi igenom under min märkplikt. Det tog 40 timmar. Jag kommer gå igenom det på under 4 minuter. Livsfarligt läge. Om fienden skjuter, går inte fram. Om det brinner, går inte fram. Gå inte fram till patienten om det är farligt för dig. Om det är livsfarligt för patienten och ligger kvar, kan du flytta på det. Därefter, katastrofal blödning. Tourniquet, avsnörande förband. Söta svarta saker längst ner. Airways and cervical spine control. Fria luftvägar, se till att patienten kan andas. Kontrollera ifall det finns risk för nackskada, i så fall stabilisera nacken. Breathing and ventilation. Om personen inte kan andas själv, hjälp personen att andas. Circulation and hemorrhage control. Vidta åtgärder för att häva cirkulationschock. Ni vet att vi pratade om förut, för lite blod i blodsystemet. Och se till att stoppa mindre katastrofala blödningar. Disability, kontrollera neurologiska symptom, vakenhet, medvetandefall, raccoon eyes och så vidare. Exposure depending on environment, genomför en helkroppsundersökning för att leta efter ytterligare skador. Det var under 4 minuter. Därefter gör om. Nej, därefter nästa patient. Okay. Är du klar med alla, då kan du göra om. Det beror på vilket typfall det är som jag pratar om. Men det här är liksom grundprinciperna för de här. Det tar lång tid att lära sig och en längre tid att bli bra. Det stora problemet med omhändertagande brukar vara transport. Så jag har delat upp det i två delar. Dels stridsförflyttning, att få personen ur den omedelbara striden. Och sen skadetransport, att nå vård och liksom skydda mot kyla. De här två nivåerna. Det finns lite olika varianter på hur man kan flytta folk. Henrik, kan du gå fram och visa lite snabbt? Det finns ju en del låga ställningar om du ligger ner. Du kan släpa folk i kläder, i utrustning och så vidare. Bara dra längs med marken. Man kan, om du greppar över nacken, ja. Man kan dra låga ställningar om man inte vill bli skjuten själv. Om man kommer upp lite grann, då kan man bara släpa personen så. Man kan göra det klassiska brandmannagreppet. Där, bära personen. Det finns väldigt många olika sätt att flytta en skadad. Alla de här kräver att personen är lagom stor. Att jag är lagom vältränad. Att varken jag eller han har rustning på oss. Och så vidare. Det går åt jättemycket folk att transportera skadade. Kan vi konstatera. Sjukvården kommer aldrig någonsin ha möjlighet, aldrig någonsin, att ta hand om alla skadade och deras förflyttningar. Aldrig någonsin. Som jag sa på Krigshjärta, 2 pers, det är 80 pers som kommer. 2 sjukvårdare. Och så ska vi flytta 80 personer. Säg att det snittar på 100 kilo med stridsutrustning. Det är 8 ton personer vi ska flytta. Om striden var 500 meter bort, det är 8 ton. Det är, ja, det, ni märker, det är jättestora mängder folk vi ska flytta på. Så att, kamraterna. Det är alltid stridskamraterna som får flytta på skadade.
varannan gång. Det funkar inte annars. Den skadade går själv är alltid bäst. Lyfta, bära, det går. På, när jag var sjukvårdare på ett, eller off-sjukvårdare på ett live för ett tag sedan, så hade vi en liten tjej på kanske 65 kilo eller någonting. Ganska liten och späd också. Som hade fått marschförbud för att hon hade pajat sitt knä. Så vi fick bära henne tillbaka till hennes läger. Vi var 4 personer som i min storlek, min träningsnivå, men det är ganska okej, som skulle bära henne ungefär 1,5 kilometer. Det krävdes 4 personer. För att bära 65 kilo och gå 100, 200, 300 meter. Så fick vi liksom ta brandmannagrepp, ner nästa person in, gå en bit, ner nästa person, lyfta in. För att vi orkade faktiskt inte köra det ensamma. Så det går mycket folk. Släpa, går korta bitar. Kan slita mer på skor och utrustning. Bår. Om man ska använda bår, gör en bra bår. Man tar 2 träd, kapar ner lite grann och gör någonting emellan. Det blir väldigt sällan bra. Särskilt inte när det ena trädet är så här grovt och det andra trädet är så här grovt. Och man ska försöka bära de här på ett bra sätt. Det blir inget bra. Ska ni göra bårar, så gör ordentliga bårar så det blir lätt att bära. Teoretiskt kan man bli en sam person också. Om man har block och talja. Men det är besvärligt. Har man en vagn, liten söt kärra, lasta skadare på vagnen, det är jättelätt. Det går fort också. Vi har också en, man kan också ha en krycka, som ni ser på bilden här. Tillverkat en tillfällig krycka åt en person med off-skada. Nu ska vi byta bildspel. Kommer vi till del 2. Det är 12 minuter kvar, perfekt. Har du BitTorrent? Nej. Laddar du ner olagligt material? Nej. Bra. Ja, det är bara det. Är lagligt material med BitTorrent? Jag har inget spelat. Så. Så. Omhändertagande, blandade behandlingar. Förband med blod, så jag tidigare. Lack färg, måla på, färdigt. Man kan ha tryckförband som är syftat till att stoppa blödningen. Täckförband som är syftat till att skydda från brännskador. Avsnörande förband syftar till att snöra av blodtillförseln i en kroppsdel. Tar ungefär mellan 2-4 timmar innan kroppsdelar börjar dö. Hjärnan tar ju ett par minuter. Kroppsdelar 2-4 timmar ungefär. Och då behöver man såga av. Traumatisk amputation är det där på först. Spjäla. Syns väldigt sällan på live. Jättebra sätt att få personen att känna sig omhändertagen. Och känna att man är skadad. Kauterisering, alltså bränna sår, kan göras jättesnyggt. Om man preppar lite grann. Fläsksvål. Och sen en läderbit underst som skyddar huden. Så på med fläsksvål. Sen glödga järn i elden. Det luktar bränt och så skriker man lite grann och ser jätteäckligt ut. Skitfullt. Psykologiskt omhändertagande. Prata med personen. Akut stridsstress. En kompis för mig gjorde en jättesnyggt omhändertagande på Granland 2. Och satt och pratade en soldat som har precis mist en nära vän och liksom sitter och liksom skakar och mår jätteskit. In live. Och börjar prata Gud och religion och hur liksom Guds vilja och allting. Och verkligen, han sitter en halvtimme och pratar Guds vilja. Det här är liksom första live hon är på någonsin som jag har plockat med för att hon verkade vettig. Och bara, ja, det där var bra. Går att göra jättesnyggt. Suturer, att man syr folk. Mitt favorittrick är att sätt fingret över såret, sy under. För då känns det som att du syr på riktigt. Man drar igenom tråden. Rök och sken, som jag sa. Man tar minst 4 cigarrer ikväll liksom, så här och så. Medicin. Undvik allergener. Nötter, mjölk, fisk och ägg är de absolut vanligaste allergenerna. Framförallt jordnötter, livsfarligt. Undvik också typ tomat. Det vill säga chilifrukter, chilisås, tabasco och sånt där. Utan ta salt är bra, det är sånt som man faktiskt inte kan vara allergisk mot. Biverkningar, jätteroligt. Beskriv gärna biverkningarna innan ni
innan den administrerar medicinen så att personen vet vad den ska göra. Den kan ha den här biverkningen, eller den här, eller den där. Och jag vet faktiskt inte hur det funkar på just din ras. Det är så jättebra. Administrera, tala om vad den gör och hur mycket den ska ta och så vidare. Jag gjorde en jättesnygg sak på klicklapp 5, tyckte jag själv i alla fall. Här kom en person och hade blivit biten av ett troll. Jaha, och hur ska jag göra det här nu? Man hade ju en flaska med smärtstillande som var ganska kraftigt med karamellfärg. Så jag tänkte att det här är grönt. Jag häller ut lite det här på huden och så gnuggar lite grann. Då blir ju huden grön-gul av karamellfärgen. Ja, det här ser ju inte så jäkla bra ut. Men se till att tvätta det noggrant med tvål och vatten flera gånger idag. Och så kommer du tillbaka till morgon om det fortfarande är kvar. Det är jättebra. Hon kommer inte tillbaka. Men han gick runt och hade liksom förband runt, öppnade och tvättade och så la han på förband igen. Jättebra, jättesnyggt. Kirurgi. Antingen så extraherar man någonting, plockar ut kulor, pilspetsar, sten, småbarn, vad vet jag. Eller så reparerar man. Det vill säga man öppnar, hittar de blodkärl som har gått av och blöder, öppnar av dem, stoppar blödningen. Kräver lite förberedelser, kräver lite material. Kan vara jättesnyggt. Det är bra att ha en assistent. Man kan också ha personens kamrat som assistent. Det är också väldigt snyggt. Då sprida spelet mera. Man kan ha en så kallad hålduk. Det hade säkert sett en grön duk med väldigt hål i. Så arbetar man i hål. Det kan liksom dölja att man har en så här tjock låtsasmage ovanpå personens mage där man ner och gräver och har riktiga saker i. Jättesnyggt från något tyskt eller Serbien och så här oklart stat. Jättesnyggt fotat. Det var det man glömt att ringbrynjan ligger kvar där. Men väldigt snyggt. Och som förut, dölj inte senare. Bedövning kan vara bra, kan vara dåligt. Alkohol är en klassisk historisk bedövningsmetod. Funkar sådär. Personen har roligt innan man börjar skära i alla fall. Fundera också över hur mycket tid man har till förfogande för operationsscenen. Det är inte alltid man hinner göra snygga scener. Men är du själv och har 40 skadade och lägger en minut per skadade så är det en timme. Och det är jävligt snyggt att ha en liten metallskål. Sen har man en liten metalltång man arbetar med. Och varje gång man plockar ut ett skräp så säger man, knackar man till lite grann i skålen. Så pling, plink, plink. Det låter som att man plockar ut mycket mera saker i personen. Och sen kommer vi in på slutet här. Hanteringen av döda. Varför gör man döda? Vilket spel vill man ha ut? Det beror väldigt mycket på. Det är ganska ovanligt att roller dör. Man brukar vara väldigt förtjust i sina roller på varje. Det spel man kan få är faktiskt väldigt bra och väldigt starkt. De här bilderna är från Elleria någon gång 2008 eller 2009. När vi har varit på samma live i 3 år idag. Och vår högsta gruppledare, biskop och högsta domstolighet, dör. Han spöts upp av en demon. Det är skript alltså att gruppchefen och Steff gruppchefen vet om det, men inga andra. Så att hela gruppen bara, va? Och sen blir han typ så här ärkeängel och hjältepaladin och går upp och spöar skiten ur demonen. Men man ska fundera innan, hur hanterar kulturen döden? Är det något naturligt? Är det något onaturligt? Är det bra? Är det dåligt? Sörjer man eller gläds man? Är det någon vi tycker om eller inte? Vad gör sjukvården när man konstaterar att den här personen har dött, den här personen har inte överlevt? Jag har varit med 2 gånger faktiskt när personen har dött på riktigt på Karolinska. Där jag har faktiskt stått och gjort liksom hjärt-lungräddning själv. Det är jättejobbigt, det kan jag intyga. Men där när man konstaterar att nej, det kan inte göra någonting mer. Det är kört, personen är död. Hur alla faktiskt slappnar av lite grann och faktiskt bara går fram och klappar lite grann på den döde. Och liksom, jag kunde inte göra något. Sorry. Sen går man vidare och avslutar, återställer lite grann och sen får huvudläkaren gå och prata med de anhöriga som satt i väntrummet. Att det blir väldigt känslosamt, men man måste fortsätta. Det ingår i ens jobb.
Folk kommer att dö. Folk kommer fortsätta dö så länge vi lever. Det är ju också en del sjukvårdare som det är som ett misslyckande. Att personen dör. På live, absolut. Det är klart att det är ett misslyckande om man har stor personlig ångest för att någon har dött. Bra spelmöjligheter. På det här livet så hade vi också likvaka. Att han låg inte i hjältekläderna utan i... Syns inte så tydligt, men han ligger i en kista här i sina finkläder. Sina absolut sina bästa finkläder. Och med sitt svärd. Då alla får komma in och säga farväl. Och så lite så här bleksminkad, liksminkad. Så får alla rollerna i gruppen komma in och säga farväl. Och sitta och gråta lite grann vid kistan i enskildhet. Jättesnyggt, mycket känslospel. Vi hade gravöl. Satt och drack sidokaraktär och pratade om första gången jag träffade Ekbringa. Och sa han till mig att klipp dig och skaffa dig ett jobb och putsa din jävla rustning med slasksoldat. Ja, det var fina tider det. Och prata om alla fina minnen man har haft med rollen. Vissa påhittade och vissa liksom som har lifeats upp. Och så är det en minnesstund. Att sitta och sjunga lite vackra psalmer och sådär. Och begravning. Vi grävde en grav. Där den kistan låg skulle ha gått ner. Det var bara ett... Men när vi bar ut kistan till graven så hade han ju klätt om till det här i kistan. Det visste ju inte vi. Och sen tryckte han av, så kom demonen gående över fältet när vi skulle begrava honom för att ta hans kropp. Och sen fyrade han av två eller tre burkar rökspray. Medan vi, det händer någonting, ställer ner lådan och springer därifrån. Och sen slår han av locket, ställer sig upp, drar på sin krona och är liksom hjälteparadin och spöra skiten ur demonen. Begravning kan göras på väldigt många sätt. Alltså, det vanligaste är att gå ut och bära ut honom i skogen. Det är lite halvosnyggt sådär. Men, sen har jag varit med också om att du faktiskt tar personen liksvepe. Så sveper intyg. Och sen bär du bort personen, lägger ner personen i graven. Och sen börjar du skotta. Medan man väntar på att alla andra lite raskt ska gå därifrån. Så man kan snabbt upp och undan med personen i vägen hem. Väldigt snyggt faktiskt att man ser att personerna börjar skotta igen. Det var ingen djup grav då. Det var på Imperiesagan 2009. Det var inte en djup grav, men det var väldigt effektfullt just att där ligger en person, ett lik. Så det vill jag att ni ska ta med er. Jag vill att ni ska ta med er föredömen. Att alla som spelar skadade är föredömen för folk som kanske inte vågar. Eller inte tycker att det är så jätteroligt för att det är tråkigt. Så att inspirera varandra. Och planera i förväg för att ni kommer bli skadade och att ni kommer behöva sjukvårdsutrustning. Särskilt om man är sjukvårdare. Avslutande frågor. Då så. Vad kommer ni... Går du få den här favoriten? Jag tror till och med att den ligger på Prolog 2013 hemsida. Men jag kan se till att den ligger på Prolog hemsida här också. Och den där kameran. Jag har filmat alltihopa, så att det där finns med på film. Då så, då vill jag att varvet runt. Vad kommer ni ta med er härifrån? Vilka liksom tankar och erfarenheter? Om ni har några. Ska jag komma med en kommentar? Ja. Gällande, du pratade om civilt skadespel. Mm. Aborter. Mm. Det där är lite knepigt, för att de flesta krigskampanjer tar inte upp, pratar inte om med sina kvinnliga soldater om hur man ses på det här. Vilket säkerligen gör att man skulle aldrig få för sig och komma till sjukvården och säga hej, jag har blivit gravid. För man vill inte riskera att bli hemskickad. Precis. Och det är lite problematiskt faktiskt. Det är därför jag tar upp det och pekar på att man kan göra. Så, erfarenheter. Jag tycker den här inte bara är fantastisk i att det här är hur man kan göra bra sjukvårdsspel, utan jag tycker hela den här föreläsningen är väldigt bra rent som bara live-praktikalitet. Hur gör du en bra upplevelse för folk generellt? Och sen är det applicerat på ett praktiskt, konkret ämne. Liksom. Så det är den erfarenheten jag tar med. Liksom, att många av de här sakerna kan man använda på andra saker som vi har på med live. Och hur kan man arbeta med liksom, det här just planering och liksom förbereda och tänk inte så jättemycket utifrån vilken vision du jobbar med, utan kör på och så det händer någonting snarare än att du ska vara orolig för att göra rätt. Så att säga. Mm. Ja, förutom det som
Han precis bredvid mig precis sa, men det är alltså det, alltså det här du har pratat om nu, antalet sjukvårdsskadade, tror jag alltså är någonting som är väldigt bra att belysa, för att ja, det som du säger, 80 personer på två sjukvårdare, det är så det blir det, det ovanligt, man kan se, där kan man ju se att det kanske behövs fler som spelar sjukvårdare, men också det här övriga då du har belyst, att inte bara då vara sjukvårdare för att man ska gå fram och klappa på personen och säga att nu kan du springa upp igen, men så att man faktiskt har resurser och folk för att kunna göra de här sjukvårdsscenerna som du säger, att det blir kul att spela skadad. Hela civilgrejen kommer jag nog ta med mig ganska mycket. Det är väldigt spännande i mycket. Du vet, det är intressant det här med alltså bara info i början som inte känner till om skador och sånt där, och vad är det för typer. Och sen den här om döden, och vi har inte reflekterat över just man ser på det i kulturen, och för det är så viktigt i vår kultur och i viktiga världen att ha ritualer och att sitta och sådär. Det tycker jag verkligen. Just det. Nej, jag måste ha med Love om det civila delen. Köldskador eller någonting som kommer att göra. Ja, det var jag. Så. Ungefär så, samma sak, det som Love också lade sig att säga. De krigsrelaterade skadorna har jag väl någorlunda koll på, men jag tänker inte bara de här civila, typ med aborter och felsprängningar med pistoler och... Bra! Jag har faktiskt en kommentar. Det är väldigt svårt att veta ambitionsnivån hos sjukvårdare. För väldigt många sjukvårdare inte intresserade av kirurgscener och sånt. Och det är lite trist, kanske. Ja. Och då får man ju kommunicera, helst innan livet. Sen får man förklara för varandra, liksom, att nej, men jag har inte ork och lust att göra det just nu. Ta den här lilla off-momentet och var du skadad. Ja, men jag tänkte det här. Jag orkar inte. Kan man inte ta det här istället? Bara lite över. Bra, då har vi gått över 4 minuter för tiden. Tack så jättemycket för att ni lyssnade.